Då ska du vara så mycket välkommen då till fiollektion nummer ett. Här har vi en fiol. Och som du ser så har den fyra strängar. Och så behövs det en sak till, och det är en stråke. Det är en träpinne och så är det tunna, jättemånga tunna stråk, eller vad heter det, trådar. Och de här trådarna, de ska vara så torra som möjligt. Så här ska vi inte ha några fingrar eller någonting. Så torra som möjligt. Så. Och de här trådarna kan man spänna med en skruv som sitter längst bak. Och om du skruvar på den åt ett håll, då åker den här, hela den här svarta grejen åker bakåt, och då blir de spända. Och skruvar åt andra hållet, då åker den framåt och då blir de lösa. Och de ska vara lagom. Och det kommer du märka när du börjar spela, vad som är lagom. Så. Sen har vi fiolen igen då. Kan vi lägga bort stråken. Så. Här har vi ett viloläge som är att man ställer fiolen så här. Och så tar man handen och så håller man tummen på ena sidan och fingrarna på andra sidan. Inte på strängarna utan bredvid. Så att man kan lyfta den utan att tappa den. Spelläge. Det är lyft, vrid och stoppa in mellan axel och haka. Här. Så. Lite snett utifrån. Där då. Mm. Stråken ska vi hålla på det här viset. Som en fågel med. Puff. Raka fingrar och så att lillfingret når fram. Och de som är för långa, de får vara för långa. De är ju det. Och tummen mitt under den här svarta grejen där. Så. Så. Vi håller stråken. Och hur blir det då ljud i en sån här? Jo, man drar med stråken över en sträng. Och det gör man här. I det här mellanrummet. Alltså framför den där träbiten och bakom den där stora svarta. Där. Om man drar där. Man lägger på stråken på en sträng. Och så drar man stråken. Då blir det ljud. En ton kallar man det för. Och när du får upp fiolen så här. Då kommer du att se att det står bokstäver på baksidan av den här. Och det är fyra bokstäver. Det är G, det är D, det är A och det är E. G, D, A, E. Och så här låter de. G, D, A och E. Och här kan du trycka på paus och så provar du allt det här. Du provar viloläget, säkerhetsgreppet, lyft och stoppa in fiolen. Så. Och så provar du det här. Anknäppsgreppet. Och sen provar du att dra på de olika strängarna. Och då märker du att en del toner är mörka och en del toner är ljusa. Nu ska vi göra en liten övning.
Och då gör vi så här. Att vi bestämmer att vi börjar på den tjockaste strängen. G-strängen. Och så drar vi 4 gånger. Och sen byter vi till D-strängen. Och drar 4 gånger. Och så tar vi A-strängen 4 gånger. Och E-strängen 4 gånger. Så att då lägger vi på stråken. Så. Och just i själva startögonblicket kan det behövas att du trycker lite grann neråt. Men sen behövs inte det. Precis i starten. Sen sköter det sig självt. Och hur ska vi då göra? Jo, vi måste räkna till 4. Och sen startar vi. Då kan man inte säga 4, utan man måste säga 4. För det blir konstigt, va? 1, 2, 3, 4. Det blir, man får ingen takt. Man får ingen ordning på det, utan det måste vara väldigt tydligt. Man ska alltså räkna till 4. Och då säger man 4 på slutet. 1, 2, 3, 4. Man drar alltså stråken lika fort som man räknade. Så här kommer övningen att se ut då. Först på med stråken. Nu. 1, 2, 3, 4. Så kan du pausa och öva på det. Och nu har du pausat. Och så gör vi samma övning fast åt andra hållet. Så nu börjar vi på E-strängen, den tunnaste. Och så gör vi 4 på varje sträng. 1, 2, 3, 4. Nu vill jag att du pausar och sen hittar du på egna övningar. Alltså du kan bestämma att du ska spela 2 gånger på varje. Eller du kan bestämma att du ska spela 3 gånger på varje. Eller du kan ta 4 gånger på en sträng och 2 gånger på en annan sträng och 3 gånger på en annan sträng. Det viktigaste då, det är att det blir som du har bestämt. Så här. Nu bestämmer jag att jag ska göra 2 på G-strängen och 3 på D-strängen och 2 på A-strängen och 3 på E-strängen. Och jag ska börja med att dra stråken åt det hållet. Och då räknar jag till 2 som börjar. 1, 2. Och så hittar du på olika sådana där mönster, så att säga. Bra! Då tror jag att det här får räcka som lektion 1. I lektion 2 kommer vi att flytta från det här läget till det här läget. Alltså vänsterhanden flyttar ut dit. Alltså man flyttar handen ända tills det tar stopp. För stopp tar det. Det tar stopp här. Så. Och sen ska vi lära oss att få fram olika toner genom att trycka ner fingrarna. På olika ställen och på olika strängar. Eller vi kanske börjar med en sträng. För
det blir andra toner om man trycker ner fingrarna. Men det tar vi på nästa lektion. Tack för idag!